Hallå! Nu är vi tillbaka! Och vi har varit borta jättelänge. Jag har varit lite upptagen med att ta hand om den här lilla knodden som inte är så liten längre. För just idag så fyller han faktiskt 6 månader. 6 månader gammal! Hörde du? Ska vi fira det? Ja, men som ni kanske har märkt så har inte vi filmat på jättelänge och lagt upp några videos. Och jag vet inte, jag tycker att det har varit ett ganska bra val att fokusera 100% på den här lilla killen. För det tog ganska mycket energi, inte så mycket att filma men att redigera. Eftersom jag är inte så bra på det här med att redigera så tar det ganska många timmar. Men nu så har ju han vuxit till sig och blivit lite lättare. Så att nu kan man lägga ner honom på golvet och göra sin grej och ja, men få lite mer egen tid. Så nu ska jag försöka ge mig på det här med YouTube igen. Och sen har jag också sett att prenumeranterna har vuxit, så det är jättekul. Och det är väl det som har gjort mig lite taggad att fortsätta. Att se att folk faktiskt uppskattar mina videos och prenumererar och gillar och sånt. Så det får ni gärna fortsätta med. Men vad ska vi hitta på idag då, Theo? Va? Ska vi ut på promenad? Som ni ser så är jag träningsklädd. För jag har börjat ett bootcamp som är 3 dagar i veckan. Så det var första gången i måndags, eller jag körde hela december också. Så det är ett bootcamp som man kör flera gånger. Det heter Stockholm Bootcamp Factory. Så verkligen bra tips om ni bor i Stockholm. Jag är så himla nöjd med det och känner verkligen att jag blivit mycket starkare. Förut kunde jag knappt lyfta honom, för han växte ju ganska fort i början. Nu är han uppe på 8,2 kilo vägde han sist, och det var några veckor sedan. Kanske väger 8,3-4 nu. Så snart ska vi träna, och innan det så brukar jag gå en lång promenad med honom så att han får sova i vagnen inför träningspasset. För man tar med sig bebisen, det glömde jag säga, på själva träningen. Så han brukar sova ungefär 1,5 timme i vagnen innan, så är han pigg och glad och orkar hålla ut en timme. Så det ska vi göra. Nu ska vi göra lite ärenden. Men först ska vi få på dig lite kläder, va? Och käka lite lunch och sen ut på promenad. Pappa, jag kan inte rädda dig nu! Så hur vet du hur mycket kläder han ska på sig nu? För nu är det ju ändå januari. Ja, det tycker jag är jättesvårt. Men nu börjar man ändå lära sig. För han blir nästan mer kinkig när han är för varm. Så att, och då blir det inte en rolig promenad, kan jag säga. Men jag brukar kolla vad temperaturen är. Nu har jag glömt att göra det, bara för det. Men det ser varmt ut. Det har varit typ 5-6 grader de senaste dagarna. Jag tror att det är idag också. Jag brukar det räcka med bara vanliga kläder och en tjock tröja. Alltså en ganska tunn tjock tröja. Och sen så har vi en åkpåse i vagnen. Vilket också är jättesmidigt, för när man går in på stället så kan man bara öppna upp den. Så slipper man hålla på och klä och klä av hela tiden. Så får det bli. Checkar du rimma för mig, va? Tjejse kille! Har du några bra tips på när man är ute för att kunna känna efter om man är lite varm eller lite kall och så? Mm, min mamma har gett mig ett jättebra tips. Alla säger att man ska känna i nacken, men det tycker jag är jättesvårt. För alltså om man är varm i nacken kan man vara kall ner till och tvärtom. Så jag brukar stoppa in handen i åkpåsen och då ska jag känna som en varm kanin. Det är min mamma beskrev. Och jag har haft ganska mycket kanin i mitt liv, så jag vet precis hur varm kanin känns. Vänta. Inte varm kanin, utan en kanin. Vänta, nu har jag har alltid trott att du har sagt varm kamin. Nej, det är sant. Det är sant. Att det inte känns som en varm kamin. Det är lite för varmt. Nej, men jag tänker att han liksom ska avge värme. Nej. Att det är det som är grejen. Nej, jag ska så det är inte som så. En kanin, inte ens en varm kanin, en normal kanin. Ja. Jag är som en liten kanin. Där ser man. Promenad. Är du taggad? Tycker du om din åkpåse? Den är mysig. Ja, mamma ska ta på sig skorna och sluta filma. Försöka lägga ner.
du lyckas bättre med att lägga ner den. Nu sover äntligen lilleman och som ni såg så kan det vara ganska svårt att när han har somnat i famnen att lägga ner honom i sängen. Det brukar krävas typ 2-3 försök ibland. Och även om man väntar 10 minuter som många säger att då ska han vara i djup sömn, så tycker inte jag att det funkar. Jag tycker att det kan funka efter en minut eller efter 10 minuter eller inte. Jag har inte sett något samband där direkt, utan vi försöker lite när vi känner att han sover tungt liksom. Men den här gången så fick pappa ta på sig bergsjal, det är oftast det som hjälper bäst, men det kan ju ta typ upp mot 40 minuter, eller vad säger du Thomas? Ja, upp mot 2 timmar ibland. Ja, men det var länge sedan. Ja. Jag skulle säga 40 minuter kanske. Jag skulle säga mellan 10 och 40 minuter. Ja, precis. Så nu lyckades jag faktiskt öva honom när jag ammade. Och det var första gången jag försökte lägga ner honom. Och sen fick du ta bergsjal. Och att han somnar med amning är ju ganska ovanligt. I morse hörde jag ju på en och en halv timme. Ja, okej. Okay. Då låg jag också. Ja. Men, så det är lite svårt på dagen. För att man vill ju helst att han ska sova 3 eller 4 sovpass nu. För rekommendationen tror jag är typ 3 till 4 timmar på dagen. Nu när han är 6 månader. Och det tycker jag är jättesvårt för att det är väldigt mycket sövande, man måste gå runt och vagga honom, han kan liksom inte somna av sig själv, och det blir tungt för ryggen för han väger ganska mycket. Men på tal om sömn så har vår nattsömn blivit sjukt bra, eller inte sjukt bra, men väldigt mycket bättre än förut. Så nu brukar vi natta honom vid 7, och förut så brukade han ju vakna för att äta runt 10-tiden, sen igen runt 2-tiden och sen typ runt 5-tiden. Och då i värsta fall så ville han liksom inte somna om alls, utan då fick man gå upp för dagen. Och nu så äter han inte 10 eller 2, utan vi har börjat ge välling precis innan han lägger sig. Och då sover han till 04:30 minst. Och då har jag tagit upp och ammat honom och så har han somnat om och typ sovit lite halvt oroligt i sängen till typ 6-tiden. Men i morse så försökte vi avvänja honom även vid att han ska äta vid 04:30, så då tog Thomas honom. Men du gick ju runt ganska, ja men det var då du gick runt en och en halv timme antar jag. Jag låg så med öronproppar, det var skönt. Om vi ska klaga på sömnen nu så är det väl snarare att vi inte går och lägger oss när han går och lägger sig vid 7, utan vi sitter uppe till typ 11 och sen tar en timme och somna och så. Så att jag tycker ändå att vi får ordentligt med sömn på natten. Om man jämför med hur det var förut. Sen vore det ju superskönt att få sova till typ 7-8 tiden utan något avbrott. Det, ja, men det kommer. Men det här med sömn på dagen tycker vi är lite knepigt, för att det finns många rekommendationer med exakta tider som barnet ska sova. Men vi har inte riktigt lyckats med det. Dels för att han kan ju vakna när som helst på morgonen. Och då är det jättesvårt att antingen hålla honom vaken för länge eller natta honom för tidigt. Utan man måste nästan vänta en och en halv timme innan man nattar honom. Om honom då på morgonen. Så nu kör vi istället att han vaknar. Han är vaken en och en halv timme. Vi nattar honom. Han sover så länge han sover. Vi hade gärna sett att han sov lite längre. Men nu blir det ungefär 40 minuter. Ibland att han sover 2 sömncykler. Så 80 minuter. Sen så är jag vaken en och en halv natta, ja ni förstår. Och han brukar sova ungefär 3 till 4 gånger om dagen. Och sen när klockan är runt 5-tiden så försöker vi hålla honom vaken till 7, så att han inte sover precis innan han ska nattas för natten. Men jag fick faktiskt hem 2 stycken böcker idag. Kan visa. Så jag fick hem de här 2 böckerna som är ganska rekommenderade, Gina Ford och Tissel Hall. Och de båda har sömn- och matscheman som vi tänkte testa. Men vi får se om vi lyckas hålla något typ av schema. Jag hoppas att böckerna har lite rekommendationer om hur man ska göra när det blir så där att han vaknar när han inte ska vakna.
Men jag tror faktiskt att jag tar och avslutar den här vloggen och håller den lite kort. För det var ju som sagt ett tag sedan jag gjorde någon video. Jag är lite ringrostig när det kommer till redigering. Så jag vill inte sitta och redigera hela kvällen. Och ja, jag får väl fundera igenom vad jag ska visa upp. Men ni får jättegärna kommentera också vad ni vill se här på kanalen. Han är ju som sagt 6 månader nu och jättemycket har hänt sedan jag filmade sist. Så jag kan prata om allt möjligt. Allt från amning till ja, men sömnen, maten. Han har ju börjat äta gröt nu. Han är inte riktigt där att han äter riktig mat än. Han är lite kinkig skulle jag säga. Men vi försöker erbjuda honom så mycket som möjligt. Vad mer kan jag prata om? Jo, men hur det känns att jag snart ska gå tillbaka till jobbet. För det ska jag göra i februari. Så jag har 1 månad ledigt kvar. Men sen kommer jag vara ledig ett halvår till från sommaren. Också skolas han in på förskolan i januari 2021. Så om ett år från nu då. Så kommer Thomas vara pappaledig nu ett halvår. Så han och jag är lediga samtidigt nu i januari. Så det känns jätteskönt. Det är så mycket lättare med allt. Men nu ska jag sluta babbla och säga hej då. Men kommentera jättegärna vad ni vill se här på kanalen. Och tumme upp videon. Och prenumerera på kanalen. Så ses vi. Hej då!